Nytt år, nya bildelar och ja, mycket annat. Jäklar, ja, ser fram emot detta året jättemycket. Mycket för att vi har en resa vi ser fram emot. Mars till april, en hel månad i Thailand. Men vi kommer även ha sjukt mycket att göra med bilarna. Och vi försöker i all mån vi kan att filma vad vi håller på med. Men, ja. Vi visar så mycket vi hinner, men vi mekar ju... Alltså det går inte att visa allting för det tar så sjukt mycket tid att filma och skruva samtidigt. Så vi filmar väl det vi tycker är intressant. Ja, du har ju saker du ska unboxa idag. Yes. Nya lampor från Badass Parts har jag fått. Och sen har jag varit och hämtat aircaps. Wow! Titta vad fint, gott folk. Nu kommer Matte bli sån här luftnisse. Mm. Så oj oj, hör av er. Du har bara köpt som ska vara fram. Ja, det är mest för att komma in med en domkraft. Och det ska vara lätt att lasta bilen som jag köpt detta. Ja, ja, det var ju bra, faktiskt. Börja med lamporna och sen så börjar jag montera aircapsen. Får vi se hur långt jag kommer. Får vi se hur lång tid det tar. Kanske tar en vinter. Jag sålde mina gamla lampor och har beställt nya för jag tycker att de var dassiga. Jag har haft kontakt med Martin då på Badass Parts och han har hjälpt mig att få hem ett par nya faceliftlampor. Är det här plast eller glaslyktor? Plast. Plast? Ska det vara. Det finns är det du som önskar det eller finns det bara att välja plast? Nej, det finns både plast och glas. Vulla har ju glas. Här har vi glas. Så det matte vi har är plast. Jag vet inte varför du vill ha plast. Det är facelift. Facelift är bilen plast. Bilen är ju facelift. Ja, ah, okej. Okay. Är det inte spännande? Jag vet ju vad det är. Jag ser jättekul när jag önskar. Vad står det? Unit as a head. Mm. Men varför står det Lexus då? Det är fan. Lexus och Toyota är samma. Same, same. Mm-hmm. Ja, det är många som vill köpa nya framlampor. Titta, vad fina. Vilken jävla skillnad. Jäklar. Ja, när det där var... Riktigt mer. Stor skillnad från de du hade innan då, kan man ju säga. Det här är verkligen ny fabrikat. Nytt och fräscht. Mm. Men det är mycket för att jag rackar om bilen. Det vill jag ha helt nytt. För det är ett mycket bättre intryck. Ja, det är nytt och fräscht. Skitgött. Alla som är intresserade av Supra-lampor då? Kolla med Martin på Badass Parts. Han löser det mesta. Det är Toyota. Ibland är det lite längre tid men han kan ofta få fram allt till Toyota. Han har ju sprängskisserna på Toyota bland annat. Jag tror han är den enda i Sverige som får ha dem. Förutom Toyota. Han kan ju få fram allt. Jag valde att gå via Martin för att jag tycker han har bra kundservice och jag beställer allt annat. Jag kommer länka hans hemsida i description. Ja, det kan vi göra så kan man gå in och titta. Badasspots.se. Men om man hade haft en icke-facelift, passar de här lamporna då? Jag tror du behöver ha en adapterkabel emellan, jag är inte säker men jag tror det. Men jag tror Martin har det med. Men han har ju icke-facelift-lampa också om man vill ha det. Så att han har både icke-facelift och facelift. Men nu monterar vi då. Se hur det blir på bil. Jäklar vad snyggt du blev, Matte. Ja. Jag kollar nu. Mm.
Kolla här, en som en flottör typ. Jäkla skillnad. Alltså det blir en helt ny bil. Så jävla snyggt med svart i. Mm. Kromen tycker jag är annars snyggt. Mina andra har ju lackade kromen. Mm. Ja, riktigt snyggt. Farsan stod, han var här igår. Han stod hur länge som helst och bara, aj, lacken är så snygg alltså. Ja, det är så jävla snyggt. Ja, det är så fint. Ja, på intryck med nya lampa. Dock ska vi passa in skärmarna lite mer. Nu har vi bara slängt på det. Ska det på med läppen och lite skit. Det ser helt amazing ut. Tack så mycket Martin på Bärsport. Om ni behöver lampor eller någonting annat överlag till Toyota och Nissan så kontakta han. Han är riktigt grym. Har du köpt? Jag har köpt aircaps. Ska vi se. Ska vi ta tiden? Klockan är världen, 7:30. Du sa förut 1-2 timmar. Det kommer inte ta en vinter i alla fall. Nej, det är en jäkla uppgradering. Hur ser det ut då? Det här. Topplagen jag tror jag ska sitta där uppe på. Måste den göra. Ja, över den. Men den är 5 cm. Så här då. Ja. Nu skruvar vi innan 100. Men det kanske är för lite. Kommer pysa så här fränt så här när du luftar ur den. Man kanske är 6 km timmen med dem. Får man inte köra med dem? Varför inte då? Nej, vi får väl testa och se vad som händer. Det var bara byta ballongen igen. Är det Tain? Tain. Vad är det gamla tunnet? Sådana här var fan friska. Va? Tycker det är bättre om du skulle bara svetsat ett järn här. Static. Nu när det fyrkantsprofil bara. När det börjar i stansvängen. Stansmatte kommer det stå här. Sa att oj, jag kunde höra av sig. Nu. Jag ser luft. Ja. Jag måste ha lite lampor så patienterna. Nu filmar jag här. Nu slocknar det. Det är inte lönt. Ja, men det är inte lönt. Vi får köra. Ja, ja. Ja, det kan du dra upp startdämparen. Är den topp? Ja, den är topp. Ja, kan du pressa den ihop den så mycket så du får på topplagen då? Nej. Det är för gott. Då kanske du måste svara den nu. Fan, jag trodde du var så stark. Helvete. Tja. Det här vet ju hur det här kommer gå. Får du hålla ju? Nej, vad inte jag. Jag tror att det är en skruvstöd. Ja, fan gängarna. Mycket. Lite. Där var. Ja. Sitter den på plats nu? Är den på plats? Please sit down. Throw it down. Jag lät inte så mycket ändå så jag trodde. Nej. Klart är det din tur. Tackar. Det var nog ganska annorlunda. Helvete! Det var nog ganska annorlunda. Åh, herregud. Ja. Det kommer snabbt. Hela. Vad är det? Är du redo? Ska jag sätta dem? Kör på. Hur ska man sitta? Ämne då? Är det ner? Hur får man ur det här då? Helvete!
styr upp henne om du kan. Mm, den har tryckt. Vadå, kunde man se det på den? Aha. Oh my god. Fick du va? Så den brickan är vänlig? Ja. Det ser ju helt om man tänker för lite. Har du hålvana, Henke? Nej, det är länge. Sen länge. Det är överraskning. Det är så ont jag. Det är så ont det. Så. Nu kommer jag. Mm. Nu kommer jag, Matte. Nej, nära. Så. Nej. Så. Men nu är det jättelångt ner istället. Nej, det kommer bli den där jättelåg. Tror jag. Ja, kör. Det ser ut som att det är stopp. Vem det? Nej. Maten då? Nej, det är den som stoppar. Den ligger ju bort där. Den hör ju ändå ganska mycket. Ja, det gör den. Det gör den. Jo, jävlar vad det är så konstigt ut där. Ja, men det är ju för att fjärden är ja. Spännande. Ja. Men jag tror det kan vara jävligt gott för dig och när du ska lasta och skit. Det är ju ändå. Har vi ingen tumma trä? Jaha. Bättre mackan. En sida. Om du sänker nu då. Vad har vi här nu? Vi har från fälgen och dit. Vad är den där? 1,5. Om vi sänker så kommer vi till. Sänker jag? Ja. Åtta och en halv, 9,5. Ja, det är ungefär. Det blir rätt mycket. Bara för att... Mm, just det. Går vi få in en domkraft nästan? Men... Det är typ 12, ja. 11,5, 12. Ja, men det är ju bara justeringssaker. Mm. Kan du sätta en till koppling här på? För att pumpa däcken? Ja, det är det folk som har. Mm. Det är smidigt. Jag slangbindar i skuffen. Sån här bara. Får funka? Ja, jag fixar. Det påfår den. Är du nöjd om att det? Vad blev det? 5 av 5 toasters. 5 av 5 är det. Elift. Och du? 5 av 5 oj oj. Mackan approves. Aj! Ja, vad säger du nu då? Är du nöjd? Mm. Nästa film kommer väl bli om S14 på något vis. Antingen inredningen eller buren. Men buren, alltså det är lite klurigt alltså. Ja, det är trångt och man blir lite så här frustrerad. Så kanske jag inte lägger upp den snart. Men hur som helst så är det nytt år så det kommer komma en sån här compilation-film. Eller hur, Matte? Compilation. Vad heter det på svenska? Summering av året. Mm. Så typ en summering av året som vatt. För nu har vi faktiskt haft kanalen i ett år. Och det tycker jag ändå kan vara kul att göra en sån här film, va? Året som gått. Ja, för vi har rätt mycket grejer som har hänt. Och som kan göra att folk kanske får sig en liten flashback också om allt som hänt under året. Och även saker som vi inte har lagt upp som har hänt kan vi ju lägga in, va? Ja. Så det blir roligt. Henke åker båt. Henke åker båt och Henkes son och Marre jagar fisk i en hink. Och ja, det finns lite annat kul. Lite garagebörn och sånt. Det finns det gott om. Ja, det finns gott om grejer. Så att vi ses snart igen. Du-du. Diddy, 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 diddy.